More defiant on creation. Ja, absolut inget vett att säga överhuvudtaget. Okej, ska vi hälsa välkomna till... Hälsa och välkomna till Midnight Let's Play. Idag ska vi spela... Evil Dead, vad heter den? Regeneration. Ja. Yep. Som de flesta folkvis vet så är Evil Dead en filmserie. Gjord av Sam Raimi och company. Som är väldigt bra, i alla fall första filmen. Ja. Och tredje. Tredje tycker jag är nog den sämsta av dem. För där blir det väldigt mycket så här bara massa slapstick hela tiden typ. Wow, känner vi den här vinkeln? Ja, det är grymt alltså. De har verkligen tänkt på alla detaljer. De Go kunde ju kanske lagt till lite fler detaljer i sina texturer med. Bara en tanke. Det är 10 år gammalt. Jag vet inte vi klagar på allting. De borde sett in i framtiden. Ja, precis. Om 10 år så kommer det finnas mycket bättre grafik. Så vi måste förbättra vår grafik redan nu så det faktiskt funkar om 10 år. Så, känner du det? Typ såhär gamla skräckspel. De blir inte alls läskiga längre. På grund av det där till exempel. De här grejerna som bara flaxar runt bara, nej. Det ser bara så jävla fint. Kör på det där liksom. Hon är en zombie. Dead Eye till sådana. Det är inte zombies på sig. Stor viktig detalj. Dödisar. Dödisar. Så det utspelar sig i 2:an då alltså. De har försökt återskapa scenen typ så här exakt som den var. Lite fulare dock. Mycket fulare. Ganska mycket fulare. Känns som typ så här God of War typ. Fast lite sämre. Ska det inte komma någon ny serie nu också? Fear the Evil Dead. Nej, inte Fear the Evil Dead. Sunny Meadows. Nej, det är ett mental sjukhus typ. Professor Nobby's Diary. De lyckas i alla fall få Bruce Campbell till att göra sen. Mm, det är trevligt. För släpps för 10 år sedan. Så är det ändå ganska bra typ så här ansiktsuttryck på karaktären. Mm. Eller never mind. Där har vi han. Shit, är han från Human Centipede? Så sen såg du boken här. Det var typ bara 6 sidor i den. Fan, kort boken. Så hon har varit nere där, snott den boken och inte tänkt på att det skulle vara något konstigt. Precis. Bara, nej, det här ser helt normalt ut. Man säger, ja. Människor som hänger i kedjor. Han har ju sina hobbies. Det, ja, det får man respektera. Jag skulle bara hinna hämta den här boken. Lånetiden hade gått ut så att den måste tillbaka till världsprofessorn. Okej, så folk på sjukhuset blir till Deadites. Det är ganska mycket cutscenes, känner jag. Jo, faktiskt. Det är ganska långa alltså. Då ville jag egentligen göra en Evil Dead-uppföljare, men då fick jag inte rättigheten till det, så de fick göra ett spel istället. Eller de hade inte budgeten till det, så ja, det är mycket möjligt. Man kan slå med sin stump. Det är ju slå sönder stolar simulator, jävlar mig. Kan man slå sönder Lenin tavlan? Gör det. Krossa kommunismen. Ja. Fast nej, okej, okay, det gick inte. Åh, cutscene igen! Så de kunde lika gärna gjort det till en film. Ja, då har vi en pistol i alla fall. I. Alltså, I är ganska dåligt placerad för att göra såna här grejer. Ja, med den, kontroll också. Antagligen så är den designad för typ så här basketspelare med jättestora händer. Bara, ja. Kan nå över hela tangentbordet. Med 3 extra fingrar och sånt. Precis. Jag gillar att man kan liksom bara slå iväg folk så. Med sin stump också. Ja, precis. Alla borde ha en bra stump liksom. Alla borde ha en extra stump. Jag har en tredje arm med en stump som växer ut från min rygg. Det är AA-mötet som har varit därin. Och de här går inte att slå sönder. What? De måste ju vara kvar till nästa möte. Du kan ju inte förstöra inför det. Nej, det var därför man inte kunde ta sönder stolarna. De som hade lagt så mycket pengar på IKEA alltså. Ja. Just det, något som är gömt. Ja, titta. Karta. En Necronomicon sida. Antar jag. Shit. Nej, det är extra två. Shit. Det är så här kartan från Dora Utforskaren som vi fick nu. Jag älskar verkligen att dörrarna bara hatar. Bara, nej. Stäng. Öppna inte mig. Då var det verkligen inte så. Alltså. Det skulle vara... Skitjobb. Vad jävligt jobbigt. Finally, some good luck. Kör Sunny Fjällen-style här va? Se knasigt du vill. Jag kan spara skiten också. Så som en dödsfälla, men okej. Okay. Spara punkt just. Alltså till slut så kommer det vara en dödsfälla säkert. Alltså, det kommer typ så här. Det kommer vara en fälla liksom. Guess this guy ordered extra crispy. See you in hell. Han verkar inte så himla entusiastisk. När han säger då. Ses vi i helvete. Ja, han fick en fet paycheck va? Men han brydde sig inte att duga om det här projektet. Mm. Det kan inte vara så fet. Kanske därför. Ja, det var nog det. Så. Bruce Campbell har varit med i jävligt många projekt där han inte fått en särskilt fet lön. Typ hela hans karriär. Ja, typ. Han heter typ Ashley. Det har jag nästan glömt. Heter han Ashley? Mm. Ashley var förkortningen. Ja. Ashley. Hello! Sådana tanken. Okej, det var det. Cool. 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 Sigan 1 alltså. Borde man inte, alltså gör det lite mer realistiskt också att man ska typ samla bensin till motorsågen. För man menar, det borde ju ta slut någon gång. Eller skott i hagelbussen, de var inte heller slut. Ja, precis. Jag hade detta spelet till Xbox.
Ja. Det blir väldigt tjatigt, väldigt snabbt. Jag kan tänka mig det. Det är en del typ så här pussel och grejer man ska göra sen också. Men alltså det är väldigt mycket bara, nu kommer det 10 nya fel. Det är bara typ alltså hack and slash. Okej, den blinkar, ska man göra något med den? Kan de göra lite mer uppenbart kanske? Ja, precis. Bingo. Nej, en el-zombie. Deadite. Det är viktigt, vi måste poängtera att det är en deadite, för annars kommer vi få det i kommentarerna. Det är inga zombies! Har du inte sett Evil Dead? What? Han skickar en liten minion efter honom. Satan. Nu så snälla någon. Ja! Äntligen. Bara han dör nu. Att det inte finns ett stadie till. Det är inte hans final form, bara sen. Nej, precis. Okej, så gav han huvud nu då. Ja, såja. Nu snackar vi. Han hittar hobbylabbet. Reinhardt has used the Necronomicon to open a series of portals. Där har vi spelets story liksom. Det finns 3-4 olika hål du ska täppa igen. Hacka och slasha dig hela vägen dit och sen täppa igen det. Precis. Det får en jobbig sidekick. Han är mini Two-Face, så vi ska få hjälp av honom. Yeah. Alltså grejen är, han är typ odödlig. Så man kan typ sparka honom in i grejer. Come on Sam, what's a little decapitation between friends? Me and sticks? Guy was thin as a toothpick. Håll käften. Här är ju upplagt för strid, va? Ja. Det känns liksom lite fable över. Alltså den här siktfunktionen är ganska onödig för det mesta. Ja. Typ nu siktar jag och träffar dem. Men hade jag inte siktat så hade jag träffat dem ändå. Hey, we need to get through here. I can feel it. You don't say, Sam. That cave might go through. Okej, så nu ska vi ta över Sam och springa igenom det där hålet. Vill du köra det kanske? Vi kan byta lite. Så kan jag gå och göra mer kaffe. Det låter som en underbar idé. Ja, det var ganska lätt. Sam must gather 3 imprisoned spirits as an offering. Alltså, Basse, du har missat så jävla mycket guld alltså. Jag har sagt så jävla många roliga saker. A.K.A. inte en enda rolig sak överhuvudtaget. Wow. Vi ska typ komma förbi något gigantiskt monster med ett stort öga typ. Jag lyssnade inte ordentligt under cutscenen, så jag vet inte. Då snackar man så skit. Snart, jättebra Felix. Så, collect spirits. Ja, det var det. Let's get this thing back to the gate. Han sprang iväg förresten. Håll liv mig, sa han typ. Ja men för fan. Jag hatar den typen av uppdrag i spel överhuvudtaget. Och så ska alltid den man skyddar vara så jävla värdelös. Mm. Jag vet inte om du har spelat Resident Evil 4. Där är typ så här, presidentens dotter ska man skydda på ett ställe typ. Hon är fucking värdelös. Alltså hon i princip går själv in i faran liksom. Så det här spelet borde gjorts med Ashley från House of Orphans. Ja, det känner jag också. Går ut med en jävla motorsåg. Hello! Hello! Take this, you motherfucker! Alltså det låter som en Ashley-grej, alltså, det skulle hon säga. Hon borde börja så här röstskådespela till tv-spel. Ja, alltså börja göra rösten och sånt. Jag tycker om vi ska köra fler spel till den här skräckmånaden måste vi köra Bygga Bob-spelet. Fett läskiga grejer alltså, fy fan. Okej, du. Ska jag ta över och göra vad det som hon gör då? Ja, du får göra det tror jag. Okej, det var inte alls svårt. Han fixar ju allt. Bara rycker av huvudet på dem. Bara jobbat slightly snyggare version av Danny DeVito. Alltså de här vinklarna är jobbiga. Ja, det kunde varit lite bättre kanske. Bara kritik där. Det kunde varit lite bättre kanske. Mm. Någon dag ska jag gå in där på DICE och bara säga, era spel, de kunde fan varit lite bättre. Och de bara, oh shit. Det känns inte som att det finns så mycket att säga om själva spelet alltså. Det är inte heller typ såhär, alltså. Det känns inte som det bästa de kunde gjort av ett Evil Dead-spel liksom. Nej, det är för mycket bara standard hack and slash. Och nu ska du gå in i hans mun. Jag antar att han ska krypa igenom det hålet. Lägg på läskiga knasmusik. Knas. Ta kontrollen över honom igen. Sådana byt tycker jag nästan aldrig är roliga spel. Byt karaktär nu av ingen anledning. Det är ju det, hela de här Lego Star Wars, Lego Indiana Jones, det är typ det alla de spelen bygger på. Att man hela tiden ska byta karaktärer typ. Men det blir så jävla störigt efter ett tag. Det är därför de kan producera så jävla många sådana Lego-spel. För alla följer ju typ samma design liksom. Vilket egentligen är smart, för då kan de ju göra hur många spel som helst. Okej, nu händer någonting. Nu ska ta en kaga. Nu är det spook. There's the portal, runt. Ja, det var en boss. Snack om snygg Anders Borgfrida. Nej men, jag tryckte ju ihop, snälla någon! Fuck. Jag tryckte på den! Nej, det var det här tröga tangenter va? Det är det verkligen. Jag höll in i kontroll samtidigt så bara, nej då kände den inte av den. Det ska vara en utmaning, boss. Ja, men det ska vara en utmaning av rätt anledning.
Man ska känna att det är att för att man själv är dålig som man misslyckades, inte precis. För att spelet är dåligt. Precis, att man behöver bli bättre på det man gör. Fan bra kaffe där, Basse. Vad är det för sort? Skånerost. Suega Skånerost. Jag rekommenderar Suega Skånerost i så fall. Mitt kaffe var lite svagt, för det var inte jag som hade bryggt. Får sätta dit en så här liten lapp på kaffebryggan där det står hur du vill ha ditt kaffe. Så precis. Andra kan brygga till det. Vill du testa? Jag kan prova. Kom igen för fan. Spöktant en dag då. Nu ska jag hoppa. Ah, helvete. Fucking helvete. Tröga tangenter. Vår värsta fiende. Ja. Nu, snälla någon. Snälla, låt den bli skadad nog så vi faktiskt vinner. Ja. Yes. Ja, det var slut på oss ändå, sa vi. Ja, det får vara det. Fortsättning följer. Troligtvis aldrig. Så det där var Evil Dead Regeneration. Det var rätt kul. Jo. Men det är ganska enformigt. Det blir alltså enformigt väldigt snabbt. Nästa gång i min att Let's Play så vi har inga planer alls. Nej. Någon gång nästa år kanske kommer ett till avsnitt. Vi får se då. Ja, hej då. Bra. Är den räcker. Wreck-It Ralph, det var egentligen kameramannen. De sa alltid till honom bara, Wreck-It Ralph. Ja. Så filmade han. Japp. Yep.